Nu ska jag fram med vännen. Ner vid trappan. Therese, vänta. Ursäkta. Mm. Ska bara filma ut här. Men det är bra man sitter så när vi lyfter. Kan jag ta varandra nu medan jag står still? Ja, välkomna ombord mina damer och herrar till oss här på Norwegian och den här flygningen som tar oss över till Visby. Vi är inte helt fullbokade idag, men däremot under start och landning på grund av vikt och balans så ber vi er att inta de raderna som står angiven på boardingkortet. Sen om vi inte är fullbokade under start och senare inför landning så vill vi be att ni intar de sittplatserna, i alla fall den sittraden som står angiven på boardingkortet. Tack! Good day, ladies and gentlemen, and very welcome aboard. You are here at Norwegian and this flight bound to Visby. You're going to notice we have quite a lot of free seats, but due to weight and balance during takeoff and later on before landing, we need you to take the assigned seat row stated on your boarding card. So during takeoff and later on before landing, even though we may have a lot of free seats, we do ask you to take those assigned seat rows stated on your boarding card. Thank you. Vad sa du, brandkors? Vad sa du för någonting? Var de har brandkorsstyrka som de lär dem i hagen. Det finns någon slags sidan av här. Det är någonstans, jag vet inte vart det är. Men... Någon som stöd åt mig, gudarna. Ja, jag håller så. Det behöver inte hålla i. Det går bra ändå. Är du trött? Titta. Tar du luften på dig? Jesper får få med. Jaha, okej. Nu är det take off, nu får du hålla i den här. Är du
faktiskt. När den ramlar omkull då är det inte lika roligt. Over to Visby.
so interested about the flight. This is his first time on an airplane. Det var en borde stanna när var det var faktiskt.
What a fool. What did you do? Där står serieplanerna med den fenan som är, heter det, regnbågsfärgad, som står bra på. Den går från Brommaren. Den kollade också på. Den hade vi fått stressa, för därför är det fri sittning, så där hade du kanske inte fått chansen. Ladies and gentlemen, welcome to Visby. Please make sure to keep us in the fast and leave the island by the exit from all our luggage. Until the aircraft has come to a complete stop and a fast and seat design has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight, and please remember all your personal belongings. We would also like to remind you that smoking is not permitted. As a member of a loyalty program, Norwegian Award, you get cash back every time you fly. Sign up now, start earning away to discounts and free flights. For more information, find us at NorwegianAward.com. We thank you for flying Norwegian and look forward to seeing you soon on board again. Thank you and goodbye. Mina damer och herrar, välkomna till Visby. Vi ber er att bli sittande med säkerhetsbältet fastspänt och lämna mittgången och nödutgången och fria från allt kampagörs. Ja, det är och så går det med säkerhetsbältet och slikt. Försiktningarna är öppna bagagehyllorna så att inget faller ut, och se även till att ni får med alla personliga tillhörigheter när ni lämnar planet. Vi vill även påminna om att rökning inte är tillåtet. Vi på Norwegian tackar för denna gång och hoppas att ni haft en trevlig resa med oss och ser fram emot att snart få se ombord igen. Tack och på återseende. Fan, vilket fint väder ändå. Det är bra. Hur känns det nu i öronen? Så känns det bra? Inga konstigheter. Perfekt. Hur var det att flyga, tyckte du då? Sorry. Det var så. Jo, men jag tänkte, det var några speciella känslor. Det var inget jobbigt. Det var som du trodde ungefär. Okej, men det är det. Det är väl lite apatiskt. Det är något som du sa förut. Ja, men det har gått bra över dagen. Så. Perfekt. Jag vet att det skulle inte bli något problem med dig att sitta. Du åker ju väst i Ersjöp av svensk testen. Jävla prideplan. Nu har vi gått två månader från här. Ja, det gör vi. Jag har knäppat loss den nu, vännen. Tack för idag! Hejdå!